kimdiler hiç sana. Ne? Plas, hissar, kindler. Kindler, gyrolyftare, något mot vikten. Gündar'la. Come on, Lisa, no. Det är skint. Vi glömde att fylla av displayen på den andra gissan. Det var dumt. Nu har jag slutat videon. Nu har jag en lång bra video med gissarna. Utan kan vi ju först.